Hej och välkommen till den här korta lilla tutorialen om hur man använder språkstödet i EasyWeb. Vi har 5 punkter här som vi ska gå igenom och vi börjar med punkt nummer 1 på en gång och det är hur vi växlar mellan språken. Och det är inte svårare än att vi ser att vi har en liten flagga här uppe i topp. Den dyker upp om man har språkstödet påkopplat och flera språk. Så ser vi att vi kan välja antingen svenska eller engelska här. Nu har vi svenska valt för att det är det som är originalspråket för sajten. Och om vi går in här på en undersida som jag precis har skapat så har vi lite text här, vi har en titel, lite text och en länk här som vi nu vill översätta. Och då gör vi så att vi växlar över till engelska. Och så det första sättet vi kan översätta det här på, det är med AI då. Så då finns det en liten knapp här som har dykt upp som heter översätt automatiskt. Där kan vi hovra och så ser vi en liten inforuta om vad den här knappen gör för någonting. Men vi trycker på den och då ser vi att den här sidan kommer att ha översatts automatiskt med AI. Och vi ser att den har inte översatt den här länken. Det beror lite på hur ChatGPT beter sig för tillfället och hur ChatGPT mår för dagen. Ibland översätter den länkar, ibland översätter den inte. Så att det är bra att man känner till att man kan få dubbelkolla det lite grann ibland. Men det är den automatiska översättningen och sen så sparar man och publicerar sidan då. Och då kommer den ha blivit sparad med det språket. Ja, men då har vi laddat om sidan igen och nu ska vi kolla då på den manuella översättningen. Och det kan vi göra genom att vi switchar språk till engelska igen. Och sen titeln här, då är det bara att översätta den direkt. Så den kommer nu vara översatt titeln. Men sen så har vi de här textboxarna och vi har våran länk här och man kan ha andra saker också. Och om vi vill översätta dem, då kan vi tyvärr inte direkt bara börja översätta dem i texten här, för då kommer det hamna även på den svenska sidan. Så det vi behöver göra är att vi trycker på den här lilla blåa texten som heter översätt till engelska. Så trycker vi där så ser vi att den hoppar till lite grann, den försvinner och det betyder att nu är den redo att översättas. Så då kan vi göra det. Sådär. Och sen så vill vi då göra samma sak för den här länken. Och det vill vi även göra om vi har gjort en autoöversättning och den till exempel inte har plockat upp vissa länkar eller sådär. Så vill vi ju göra det manuellt också så att vi får översättningar på dem. Och då är det samma sak här. Klickar på översätt till engelska, den lilla blåa texten. Boom! Då betyder det att den är redo att översättas och då kan vi redigera länken här precis som vanligt och säga translated link. Och så lägger vi till den och sparar. Så nu kan vi spara den här sidan. Och om vi switchar tillbaka till svenska här så ser vi att vi har den svenska texten. Översätter manuellt eller med AI. Detta är text som vi ska översätta. Och vi har även den svenska länken. Och så byter vi till engelska så ser vi att vi har fått de engelska värdena på alla texter. Sen så finns det en annan grej då man kan göra. Och det kan man styra här ute i listan. Låt säga då att vi vill att den här sidan ska synas på engelska men inte på svenska. Då kan vi faktiskt styra det här baserat på vilket språk vi står på. Det är en inställning som vi får slå på då i EasyWeb, men det är en inställning som finns. Så jag tänkte visa den också. Så om vi står här på svenska så tänker vi att jag vill inte att den här ska vara synlig på svenska, jag vill bara att den ska vara synlig på engelska. Så jag offlinear den här helt enkelt och då kommer den vara offline. Och sen så byter jag till engelska, den är fortfarande offline. Men om jag nu onlinear den här på engelska istället så kommer den att vara online på engelska, men på svenska så är den fortfarande offline. Så på det sättet så kan man styra vilka sidor som ska styras på vilka språk. Och till exempel om jag vill att den här sidan ska vara offline på engelska då istället så kan jag offlinea den på engelska direkt där. Men den kommer inte att vara offline på svenska. Och anledningen för att den inte ändrades på svenska nu när den här ändrades för båda språken första gången vi ändrade den, det är för att när man offlinear en artikel på originalspråket så kommer den alltid att bli automatiskt offlinead på alla andra språk om man inte specifikt har ställt in att den ska ha en annan inställning att vara online eller offline specifikt på det språket. Men det där är ganska tydligt, det ser man ser vilka artiklar som är offline och online här i listan. Det sista jag tänkte att vi skulle gå igenom, det är att vi kan titta på menyn här. Hur styr vi menyn på de andra språken? Jo, precis som vanligt så byter vi till engelska. Och här ser vi att den här är redan i mångt och mycket översatt, men inte till exempel den här texten eller den här texten. Så vi kan ju säga att vi vill översätta den här under menyn.
Då ser vi att den heter undermeny. Den har också fått ett litet värde här för SVSC som indikerar att det här är den svenska texten. Och för att översätta den här nu, då är det bara att vi trycker på texten för namnet och så skriver vi submenu. Sen trycker vi på checkmarkeringen och så kan vi spara och publicera, och nu kommer det vara det här värdet som finns då på engelska. Vi byter tillbaka till svenska så får vi undermeny och så byter vi till engelska, då får vi submenu. Det var allt om språkstödet. Tack för att ni har tittat. Jag hoppas att ni tycker att det är roligt att sitta och översätta med AI och manuellt. Ha det gott!